med mig och ville spela en låt, så han försökte ta en liten uptempo-låt och så hade jag tänkt så här, och sen jag bara kom fram till att jag kör inte uptempo, det är inte min grej liksom. Så det är gjort nu, det är att jag tänkte spela Halleluja för er. Och jag skriver en egen vers som avslutning. Lite för hur jag känner liksom här, hur det är att gå ut gymnasiet och allt sånt där. Det vill säga innan vi liksom tar den här låten, det är jävligt mycket, det är kul med studenter och man får fara ut i livet, men det här är just de här 3 minuter när ni kollar höger och vänster och kollar vad ni lämnar efter också. För jag har lärt mig, det är inte viktigt vart man kommer utan vart man kommer ifrån. Så jag hoppas ni tycker om det. May the angels sing above. I thank.